Museer har ju möjligheter att öppna för samtal. Museer problematiserar historien, skapar reflektionstillfälle för oss som besöker utställningar och deltar i programverksamhet. Men hur gör man då när det är en situation som den idag? När det är krig eller kris? Hur möter man den oron som finns hos andra och kanske hos sig själv också? Det ska vi prata om idag. Välkomna till det här samtalet som handlar om museernas pedagogiska uppdrag i relation till det här med krig och konflikt. Vi ska presentera oss först. Och jag tänkte att ni som är med oss på länk ska få börja. Säga lite kort vilka ni är och var ni kommer ifrån och vad ni jobbar med. Ja, Klara Sköld heter jag och jag kommer då från Brigadmuseum, ett militärhistoriskt museum i Karlstad. Jag jobbar här med bland annat utställningsproduktion, skolguidningar, en del marknadsföring och allt smått och stort som uppstår i en mindre organisation som vi är. Välkommen Klara. Tack. Och jag heter Olle Westerberg och jobbar som museipedagog på Armémuseum som ligger i Stockholm. Och du är också välkommen förstås. Tack, tack så mycket. Och jag heter Adam Norman, jobbar som antikvarie på Kalmar läns museum i Kalmar och representerar i det här sammanhanget också en ideell organisation som vi jobbar med som heter Bridging Ages International, där vi gör vår internationella verksamhet. Välkommen Adam. Och jag heter Bertil Bäckström och är projektledare på Forum för levande historia och producerar utställningar framförallt för en kultur- och samhällsintresserad allmänhet som vi kallar det. Och du är förstås också välkommen. Tack. Och sen är vi ju två här i studion. Vem är du? Ja, jag heter Maria Olofsson och är tillförordnad generalsekreterare på Riksförbundet Sveriges museer. Som ju jobbar med främjande arbete för museer runt om i Sverige. Har ungefär 230 medlemmar idag. Kul. Roligt att ha dig här. Tack. Och själv heter jag Charlotte Anlundberg och arbetar som utredare med fokus på kulturarvspedagogiska frågor på Riksantikvarieämbetet. Och just idag är vi i Visby. Ja, det här med dagens ämne, upprinnelsen till hela det här samtalet. Jag tänkte bolla den frågan till dig, Olle. Kan du säga någonting om varför vi är här? Mm. Det är ju kul att vi är här, men å andra sidan kanske det är lite jobbigt också på ett sätt om man tänker i ett större perspektiv. Men vi är här, tänker jag då, för att hjälpas åt, för att kanske bli lite klokare, för att kunna ta oss an de här komplicerade och ibland svåra frågorna som dyker upp när man pratar om krig i museimiljö och hur vi ska prata till unga. Och försöka lindra den oron om den finns. Eller finns den så? Ja, lite så. Hjälpas åt, tänker jag. Och lära oss också. Du som jobbar på, du jobbar ju på Armémuseet, Olle. Och du, Klara, du jobbar på ett annat museum som också ägnar sig, höll jag på att säga. Det gör ni ju inte. Men ni har som ämne krig och försvar, kanske framförallt försvar. Hur har ni märkt av den här situationen som är nu? Ja, alltså vi märker ju att vi har mycket besökare just nu. Vilket väl troligtvis beror dels på att ämnet försvarshistoria är aktuellt, men också på att pandemin har släppt, tänker jag. Så att vi har liksom
ett bra tryck hos oss, ska jag säga. Och i början när kriget bröt ut så upptäckte vi också att det var många föräldrar som kom till oss med sina barn och sa att ja, vi tänker att det här är ett bra sätt att öppna upp för samtal eller frågor från barna, för att det fanns en viss osäkerhet där i hur man skulle bete sig och vad man skulle svara på och inte svara på och sådär. Jag vet inte, Olle, håller du med mig? Har ni det så också? Ja, men det här, man återgår till det du pratade med, att det trycket, så är det ju absolut pandemin. Nu är det inte slut, men det, ja. Men ändå, och kriget. Och vi måste ju säga nej till visningar hos oss. Vi kan inte ta mer, liksom. Men det är ju, det är ju trist också i och för sig. Men det, ja, hur vi visar och berättar om saker och... Ja, jag tycker det är intressant. Det ska bli intressant att höra vad ni andra tycker. Hur man ska prata om ämnet. Och kan man vara, hur dagsaktuell kan man vara? Kan man ha ett barnkalas? Ska man ha det på ett museum som handlar om militärhistoria? Jag vet inte. Ja, vi får se. Vi kan väl återkomma till den frågan. För det är ju en jättespännande fråga bland flera andra. Vad kan vi göra och vad kan man inte göra? Och vad bör man göra? Och vad kan rollen vara? Och så. Jag tänkte, du Maria, du sitter ju här och liksom representerar en massa olika medlemsmuseer. Ja. Kan du säga hur... Nu har vi fått två exempel liksom på vad som har hänt just nu. Men hur ser det ut? Ja, men dels har vi den här frågan om pedagogiken. Sen finns det ju andra saker som museerna gör på grund av att kriget finns där. Och jag tänker att det här är ju en bredare fråga kring vad ett museum kan vara, spela för roll i samhället. Att man också hanterar den här typen av frågor. Men annat som pågår så är det ju att man samlar in pengar för Ukraina. Några har gett upp sina julklappar på museet. Andra släpper ju in ukrainska flyktingar och har speciella program för dem. Det pågår ganska mycket runt om i Sverige ändå, skulle jag säga. På olika museer runt om i landet. Adam, ni på Kalmar läns museum, kanske ni också har gjort sådana saker, det vet jag inte. Men jag vet att ni jobbar med museipedagogik i relation till konflikthantering på lite speciellt sätt. Kan du säga lite om det? Ja, men absolut. Och det är väl kanske anledningen till att jag är med i det här samtalet, tänker jag. Så vi har ju också utställningar. Våra två största utställningar på museet handlar ju om just konflikter, ska jag säga. Regalskeppet Kronan som sjönk under 1600-talet och Sandbyborg, då en massaker under folkvandringstid. Men min ingång i det här är att vi under ganska lång tid från Kalmar läns museum har arbetat med kulturarvet som en resurs i förändringsprocesser men också i olika typer av konflikter. Och det handlar om kanske inte så mycket i krig. Där är det kanske andra saker som behövs, men före och efter, så att säga, försoningsprocesser. Hur hittar vi en väg framåt efter en större konflikt som har varit? Hur ska vi förstå det som har hänt? Och då är vi alltså, då jobbar vi med en metod som vi kallar tidsresemetodiken, där det lokala kulturarvet, alltså inte i form av ett museum, det är i ordningsställd, utan en kulturmiljö som vi är ute i, används för att skapa dialog och reflektion om dåtid, nutid men också framtid. Alltså visa på förändring som är möjlig, och där har vi arbetat bland annat i Serbien, Nordirland, de konflikterna. Vi har också jobbat mycket med kanske inte krig och konflikter, men andra konfliktfyllda och känsliga frågor i Östafrika, Kenya, Tanzania och Sydafrika framför allt. Tvångsförflyttningar och liknande. Så kulturarvet är ju jätteviktigt i alla dessa frågor för att förstå vad som har hänt, men också förstå, staka ut en väg framåt på något sätt. Så jag tycker att kulturarvet har en viktig roll att spela i alla dessa frågor.
Det där kommer vi nog också tillbaka till lite grann. För jag vet att när vi har pratat tidigare i förarbetet till det här samtalet så har vi pratat en hel del om vad museer kan göra och vad museer bör göra och vad museers roll kan vara. Och så att det är en stor fråga. Men jag tänkte börja kanske lite mer konkret. Bertil, du jobbar ju med utställningsproduktion. Och jag vet att du säger att du jobbar ofta för, du producerar utställningar för skolungdom men också för en vuxen publik. Men jag tänker när man, hur tänker du kring det här att museerna ska hantera konfliktfyllda frågor och hur tar man hand om det i en utställning? Jag tänker först och främst att Forum, vi är inte ett museum, vi har ju inga samlingar utan vi är ju mer kanske en utställningslokal. Och sen vi arbetar ju väldigt mycket utifrån våra direktiv och det är ju kanske egentligen att främja, att jobba för alla människors lika värde med en utgångspunkt i förintelsen och socialistiska regimers brott mot mänskligheten. Om man säger, vi använder ju den här konflikten eller det som har hänt för att försöka få människor att vilja främja eller se alla människors lika värde och vilja främja det. Så det blir, kan man säga, där har vi ju en ganska tydlig ingång på något sätt. Nu vet jag om jag tappar bort din fråga kanske. Ja, men det är ju jätteintressant. Vi pratade just om hur tar man hand om det här i en utställningsform? Ja, och då kan man säga att vi har också haft, i våra institutioner har vi haft att vi ska jobba med utbildning och kultur. Och vi har väl mest jobbat med utbildning på det sättet att vi har skrivit ganska historiskt orienterade utställningar, eller gjort utställningar med ganska mycket fakta. Men sen sista åren har vi jobbat mycket mer med kultur på det sättet att vi har plockat in, till exempel gjort en konstutställning, gjort en utställning med fotografi. Nu har vi Joanna Rubin Dranger som då jobbar mycket mer subjektivt. Man kan ju säga att historia är ganska objektivt och hur når man människor bäst kan man ju diskutera. Men vi tror också det här att vi ska ge nycklar till en ökad förståelse för vad som hände och det kan man ju ta med sig sen även i samtiden. Och då tror vi ju kanske just att plocka in olika kulturyttringar som är subjektiva. Ja, eller det har vi gjort. Mm. Jag förstår det. Ja, jag tror det. Jag tror jag förstår. Ja. Ja, det tror jag. Mm. Ja. Men det, jag kan säga att jag kan tycka som så mycket i museivärlden så var tionde år förändras ju ansatsen till hur man ska presentera saker. Och när jag tittar på äldre historiska utställningar som rör till exempel förintelsen så var de ju oerhört mycket mer skrämmande och man visade till exempel bilder som man idag kanske inte skulle visa. Så det är nog, ja, jag lämnar det här öppet, men det är inte helt lätt tror jag. Det kanske ni också stöter på, Klara och Olle, i liksom hur man kan visa kriget. Vad säger du, Klara? Ja, nej, men jag tänker på det du säger om skrämmande bilder och så där. Det finns ju liksom ingen gräns på något vis på hur mycket skrämmande man kan visa när det handlar om förintelsen eller försvarshistoria. Det är lite som, vad ska man säga, såna här gamla reklamer när man ska liksom få folk att inte röka. Det finns liksom hur mycket skrämmande bilder man kan ta upp som helst. Frågan är om det är det som är kärnan i det vi vill förmedla. Eller, och också tänker jag, nu börjar jag tänka fritt här, men jag tänker att Sveriges försvar har ju handlat väldigt mycket om att förbereda sig för ett eventuellt krig, i alla fall de senaste 200 åren. Så att bara visa krigsbilder när vi pratar om den historia som vi på Brigadmuseum berättar om, alltså kalla kriget och Sverige, det blir lite skevt. Så vi behöver liksom visa hur har svenskt försvar sett ut sedan 50-talet. Och då är det kanske mindre skrämmande krigsbilder och mer förberedelser, typ så, tänker jag. Mm.
Jag såg att du viftade lite där, Bertil. Du ska strax få komma tillbaka. Men jag ställde lite frågan till Olle också, så att jag tänker att du ska få... Nej, men jag tänkte det här med hur man visar upp och berättar om historien. Vi har ju på Armémuseum berättar vi om Sveriges militärhistoria mitten 1500-tal till idag. Det är ett väldigt stort och brett område, och vi har ju visningar för årskurs 6 på stormaktstid, den här äldre tiden. Lite mer kanske färgglatt och flärd och sådär kan man tycka, men det är ju ett mörker bakom allt det också. Hur mycket av det mörkret ska man prata om och berätta om för årskurs 6? Exempelvis så vi har ju inga bilder att visa där, utan där pratar ju en sån scen som vi brukar prata om, är ju en scen där ett fältläger, och då har vi rekvisita. Och då pratar vi om en fältskärs vardag, och då tar vi upp i normalläge så tar vi upp blodigt förkläde, amputeringssåg, brännjärn, kultång, en kula, och det här är ju liksom en del av vår undervisning, vad ska man säga, det är en del av vårt koncept, och det funkar, det är spännande, det är lite läskigt, pratar om amputation medan barnen är så här, åh, amputera, amputera, hör man dem skrika ibland så här. Så det är liksom, men det här har vi tänkt efter kriget nu, så det blir lite annorlunda. Vad kan man dra upp den här sågen? Ska vi visa upp det blodiga förklädet? Ibland har vi gjort det. Och vi hade, men man tänker till lite extra innan man gör de här grejerna. Det är samma sak. Vi visar hur en flintlåsmusköt fungerar. Vi hade en visning igår, och då var det en kille. Han bara, nej, jag vill inte känna på den. Det kanske är laddad. Och då får jag förklara att jag kommer bara visa hur min gnista här. Men det är många som reagerar på olika sätt, och det får man ju acceptera. Så att ibland så... Man tänker till extra mycket nu med allting, känner jag. Så är det. Mm. Apropå visa upp läskiga saker. Och sådär. Bertil, du ville komma in där med en kommentar? Nej, egentligen inte. Det var det här egentligen just kanske som jag tycker är intressant som jag jobbat länge. Det är det här hur det förändras, det här vad man kan visa och inte visa. Och det är ofta lite sådär... oskrivna regler, eller alltså det är tyck och smak, och det kan ibland tycka ställa till det lite, för att alltså vi vill ju på något sätt synas i samhället, samtidigt vill vi inte väcka skandal. Det där tycker jag är ganska intressant, just om att producera utställningar, hur långt kan man gå och inte gå, och det är klart att det är viktigt vilket syfte man har. Men jag kan ju ibland tycka, exempel, så jag som har jobbat så mycket med förintelsen, alltså det går ju inte frångå vad förintelsen handlar om. Nej, det finns ju heller kanske ingen anledning till att frångå det. Nej. Alltså att linda in det. Däremot så tror jag det, när jag tänker på det här som både Klara och Olle säger det här, vad kan vi visa, vad kan vi berätta, vad kan vi prata om? Först jag tänker så här, Vad är en orolig ska hända? Och sen då, för det kan man vara, det tycker jag absolut man ska vara, och fundera på, vad gör vi om det händer? Alltså är det en skolklass, då kanske det är bra att ha en dialog med läraren först, till exempel. Alltså få veta lite vad, så läraren vet vad som finns. För de finns ju kvar hos klassen. För det är inte säkert att en reaktion, om det man visar något obehagligt, att den kommer direkt. Så att involvera, men det måste vara det jag tänker, om jag frågar Bertil som säger att du producerar för allmänheten, intresserad allmänhet, de har ju ingen lärare, de kan man ju inte följa upp, hur hanterar man det, vad de tar med sig så att säga? Alltså det kan man ju hantera, till exempel om man gör visningar så får man ju reaktioner. Och då kan jag säga att jag som då har jobbat just med förintelsen, som där det finns alla möjligheter att bli väldigt upprörd över vissa saker som har hänt, och man kan få väldigt tydliga liksom, foton eller någonting. Jag fick enormt starka reaktioner på en utställning som handlade om vita bussarna. Någonting som vi inte tänkte på skulle väcka reaktion, det var att vi förklarade att Folke Bernadotte inte hade för avsikt att transportera judar till Sverige. Det ligger alltså inte i uppdraget vita bussarna. Och det kom heller inte speciellt mycket judar med vita bussarna. Och det här fick vi väldigt starka reaktioner av vissa som kände att hur kan jag säga det om det här helgonet som de såg honom ungefär, och han var en fantastisk människa. Och det var han, men
Han hade inte som uppdrag att ta hit judar. Han skulle ta hit skandinaviska fångar från koncentrationslägren. Så ibland kan det här med historia, när det ska tampas med hur vi ser på den idag, det kan ju bli, det kan väcka reaktioner. Eller bra och dåligt. Och då får man väl vara lyhörd för att bara säga så här, ja, men det är också det här vad vi tycker är gott och ont. Alltså det blir en väldigt, alltså Folk Wernhardt gjorde en fantastisk insats. Men han hade ett tydligt uppdrag. Men det ser inte ut som den historia vi berättar idag riktigt. Men det, jag tänker det säger väl något om att man kan aldrig riktigt veta vad det är som kommer beröra. Man kan tänka att det kanske är upprörande bilder som kommer beröra. Men hos oss så kanske, ja, men små barn, de tycker det är läskigt med verklighetstrogna dockor. Äldre herrar kan tycka att det är väldigt upprörande att vi har en rosa pansarvagn utanför vårt museum. Två helt olika grejer att bli upprörd över. Och som man får bemöta på lite olika sätt. Det är intressant med när vi kommer in på apropå dockor. Vi har ju väldigt många sådana dockor i vårt museum också här på Armémuseum. Och att visa upp äldre tid med blod och hemskheter, det gör ju vi. Det finns en scen där det är från kriget Sverige mot Ryssland. 1809 sitter en soldat, håller för handen och det är liksom bortskjutet. Man kan se det. Visa en sån scen i modern tid, det skulle vi inte göra. Och varför kan man inte göra det? Det finns ju bilder och filmer ifrån det. Men vad är just med dockor? Det är helt makabert. Vi hade en sån utställning förut om fredssoldater, FN-utställning, där det var en svensk soldat som gav en vattenflaska till en kvinna som satt i en ruin i ett bombat hus i dockor då. Och den, det var liksom från kriget i forna Jugoslavien. Den kändes så där kan jag säga. Det var närtid, kanske folk som lev som varit med om exakt samma händelse, men så att det är det här dockor, äldre tycker jag att det funkar för att bygga en dramatik. Sådär. Men i modern tid så är det knepigt. Men filmer däremot och bilder kan man visa idag. Eller, ja, sådär. Jag jobbar mycket med visningar. Och, jag kommer ihåg när kriget i Syrien. Med flyktingbåtarna som gick över Atlanten och det skälldes upp. Människor som levde och överlevde och dog på land, den här pojken Allan. Den bilden var ju så här jättemedial och den hade vi och visade upp i visningar. Och jag själv bröt ihop en gång faktiskt där, för det var jättejobbigt. Men det är så här, jag kände viktigt att göra det, prata om den bilden, för den var så pass stark. Men jag vet inte om jag skulle kunna visa upp någon bild på liksom lik eller kroppar idag från kriget i Ukraina. Det är så här, jag vet inte. Det känns svårt. Bertil? Men jag tänker också på, eftersom vi har det här att vi ska främja någonting i min utgångspunkt. Så vi har jobbat mycket också med att vi försöker ge bakgrunden till vad som hände. Alltså, vad var bakgrunden till att till exempel nazisterna fick makten i Tyskland? Och därför har vi nu lagt ut information då till exempel hur sovjetstaten byggdes upp och hur den dekonstruerades till det här i Ukraina, så att man ska kunna, om man nu kanske man inte riktigt vet att man kan hitta det hos oss, men man kan hitta det på vår hemsida, att man kan få en bakgrund till konflikten i Ukraina. Och det är också ett sätt, för att jag tror att får man mer kött på benen så blir det kanske ändå mer förståeligt varför konflikten finns. Den är ju inte ofta svartvit. Alltså det finns ju ofta olika nyanser. Mm. Och det tror jag vi som kunskapsföretag som vi ser är ändå kan... Kanske där vi ska lägga lite krut. Och du pratade förut, Charlotte, om det här med... det här att jag känner kanske inte att museer är så himla snabba. Men hur gör vi då en sån här situation som nu, som är en akut påkommen situation? Och då var det ju det här att man kan ju, det här med seminarier och såna saker, så kan man ju ändå, men då tycker jag att man kan ha en ganska tydlig vinkel att man utgår från det uppdraget man har kanske, så att man, ja, det var lite tanke. Olle, du har en tanke där. Ja, men det här med att museer inte är snabba, det är ju både ja och nej skulle jag säga. Museer är extremt långsamma när det gäller att bygga utställningar. Det är år av planering och sådär. Men jag har också hört det så här lite
internt, så här, varför gör vi ingenting? Men vi som jobbar som pedagoger gör ju saker hela tiden. Vi lägger ju om våra visningar. Så fort det blev krig så tänkte jag direkt att jag skulle ha en visning dagen efter på temat om kriget kommer. Jag började direkt säga, hur ska jag göra det här? Så att vi som jobbar med det här aktivt och möter, besöker, vi jobbar ju hela tiden med det här. Och man måste hålla sig liksom ajour med omvärlden. Så att jag, det är två delar. Ja, den fysiska museiutställningen är jätteseg. Men vi som jobbar med bemötande jobbar ju hela tiden med det här. Och seminarier och sånt där kommer lite mellanting där. Försvarstal här. Ja, det var ett litet försvarstal för, ja, för att det fanns både snabba och långsamma spår i museisektorn. Jag håller med Olle där, det är min uppfattning också. Att programdelar, publikmottagningsdelarna reagerade väldigt fort i samband med den här katastrofen och andra katastrofer rent historiskt. Har det ju varit så också. Jag tänker tillbaka på Estonia och andra längre tillbaka. Vad tänker du där, Bertil? Alltså, jag tycker att kan det finnas en fara i det, därför att vi är inte journalister. Vi är tjänstemän i politiskt styrda organisationer med olika uppdrag. Kan det bli en gråzon där man faktiskt driver sina egna politiska åsikter när det gäller såna här saker eller inte? Jättebra fråga. Jag tycker att det är ganska... Jag måste bita mig tungan ibland faktiskt. Ja, men du, jag kan bli påverkad politisk och man ska hålla sig neutral och så där. Det försöker jag vara, men ibland är det svårt att inte göra. Och jag hade en visning här om en vecka sedan på ett tema som heter krig och media, krig och propaganda. Och där jag pratade om rysk propaganda, kopplingar tillbaka i förr i tiden hur det funkade i propaganda och krig, och man ser många sådana här. Det är samma spår från tillbaka till stormaktstiden, lite sådär, hur tyranner jobbar. Men då var det, jag pratade, vi visade upp en bild ifrån det här, ett klipp då när en rysk nyhetskvinna går bakom och håller upp en sån här stor skylt där det står No War. Och i rysk direktsänd statlig tv. Och jag pratade om hur propaganda funkar och kamp, många som jobbar emot det. Då var det tre tjejer som lämnade visningen faktiskt. Och jag bara så här, vad händer nu? Och då pratade jag med läraren efteråt ganska länge. Och de hade en helt annan åsikt på det här. Och det är så här, aha, okej. Det hade för mig varit kanske intressant att veta det innan. Med en lärare, ja, vi har så där, det här är ett problem vi har. Så tänk på det. Eller så, ja, men det dyker upp. Då blir jag ganska paff så där. Men då jag pratade länge med läraren efteråt i alla fall. Jag ska fråga dig, Adam, också. Du är ju ute och jobbar med de här projekten ganska mycket, inte så mycket i museet kanske, utan på andra ställen. Men just det här när människor reagerar så här starkt emot, alltså jag tänker att du kanske har varit med om det också i sådana situationer, att några inte bara vill vara med helt enkelt för att museet eller kommer där med någon åsikt eller tycks företräda en åsikt som man inte är med. Hur hanterar ni det? Nej, men det är ju det är ju jätteviktigt att veta, eller åtminstone försöka veta varför vi gör någonting. Vad vi vill uppnå med det vi gör och göra alltså en riskanalys. Vad kan hända? Hur hanterar vi för att minimera att de riskerna ska hända, och om de händer, vad gör vi då? Alltså ett exempel, vi var för ett par år sedan och jobbade i Tanzania i ett projekt där vi jobbade med kulturarv som en metod för att motarbeta sexuellt våld och kvinnlig könsstympning. Och det kunde ju bli väldigt... Ja, men väldigt spänt när vi var ute i lokalsamhällena, just för att det här är ju en djupt integrerad del i vissa samhällen. Och det finns ju ofta en, vad ska vi säga, när du ifrågasätter eller nyanserar eller problematiserar någons kultur och världsbild, då blir det en väldigt personlig. Jag tänker lite på de här tre eleverna som lämnade in där, nästan så att du gick på dem liksom med det du sa. Och folk blir
kan bli väldigt upprörda, men där är det viktigt att man har en backup-plan. Alltså vad gör om det händer? Finns det någon kvar i gruppen som kan hantera det här efteråt? Att alla som är med också vet vad detta kommer innebära i förväg. Sen kan man aldrig vara helt, helt säker på vad som händer. Men jag tror just att ha någon som kan ta hand om det efteråt, som också är medveten vad det kan innebära. För det kan inte vi som ser. Vi kommer in en kort stund i människors liv. Bertil, du hade någon reflektion där? Jag känner ändå att i den här cancel-kulturen som har vuxit fram, och det ska vara safe rooms, och jag kan tycka att de här tre flickorna, att de inte snarare kände okej, vi lever i en demokrati, han säger så här, nu kommer vi svara honom eller säga vi tycker det här är fel. Alltså det, jag tycker det är väldigt oroväckande, och det ska vara så att vi måste på något sätt anpassa bort allt som skaver i en visning för att ingen ska reagera. Det här tror jag kan bli ett stort demokratiskt problem faktiskt. Och vi kan inte bara, alltså, jag tycker att den här lilla, det som blev en liten schism där, det var synd att den inte kunde leda till ett samtal. Man kanske kunde säga att man kan ha olika åsikter. Mm. Ja, i det här fallet så hann inte jag. Nej, jag vet, jag förstår. Då pratade, men det var jättebra. Det var en superduktig lärare. Och han sa det här är, vi har jobbat med det här länge. Det är ett problem, eller vad han nu, som minns inte exakt, men så han kommer ju garanterat fånga upp där efteråt i klassen. Men att stänga ner diskussionen liksom, att gå. Ja. Det är väl ingen av oss som vill ha den typen. Nej. Jag stod där. Jag var liksom, och jag visste inte varför de gick ens. Jag fick rätt på efterhand. Det var det som var problemet också, sa han. Så att de gick för att de gillade inte det du sa. Men Klara, du som har då äldre herrar som upprörs över rosa fordon och små barn som upprörs över andra saker. Vad kan du berätta lite om mera? Hur gör ni när folk inte, när det blir reaktioner på det ni gör? Vad gör ni, hur hanterar ni det? Ja, men vi försöker väl att vara så öppna att bara låta dem komma helt enkelt och lyssna på vad de säger. Men kanske inte hålla med i allt. Men ge en bakgrund, en förklaring. Oftast kan det bli ganska intressanta diskussioner när vi berättar varför den här pansarvagnen är rosa. Att det är en tjeckisk konstnär som har gjort den. Att det är en man som har gjort den gör att det ofta blir lite lättare att prata om den. Eller man hittar liksom en öppning då att förklara att ja, men det är inte vi som har målat den i någon slags feministisk aktion, utan det finns en historia bakom. Det brukar oftast lätta upp för det mesta, liksom, tänker jag. För det är som jag sa, man vet aldrig vilka reaktioner som kommer, utan man får liksom vara öppen för alla reaktioner. Men det kan ju komma folk till oss som tycker massa olika saker, som kanske tycker saker om Försvarsmakten, att det är bra att det sker upprustningar till exempel, som åsikter kring försvarets nedrustning tidigare och så vidare. Så det är många sådana diskussioner som uppstår hos oss, såklart. Och där är det ju viktigt att vi inte då är Försvarsmakten, utan att vi är ett museum, en samtalspartner och en plattform. Precis, nu har vi ju pratat lite om folk som kanske reagerar, kanske ja, men ifrågasätter och så. Men jag vet att vi lite tidigare, i tidigare samtal, så var det någon av er som tog upp också att ni också kan möta människor som faktiskt mera går in med en väldigt stark åsikt. Något som liknar en konspirationsteori eller så, och liksom driver den i samtal. Har ni varit med om det någon gång, och hur hanterade ni det? Ja, vi har, eller jag och min kollega också har varit med, museipedagog kollega, samma grej. Det var också en visning på temat kalla kriget, och man kommer in och pratar om rymdkapplöpningen, och i slutet på den så pratar vi om månlandningen som en sån här triumf, och då var det en elev som bara, nej, det är fake. Det är fake. Och jag blev någonstans i mig så bara,
yes, nu ska vi. Han drar inte, han är kvar liksom. Så vi hade en lång diskussion där. Men jag lyckades inte övertala honom att det var så. Det gick inte. Men det var roligt. Och klassen hängde på där. Det var någon till som hakade på den eleven. Och jag vet inte. Det känns som det blir lite mer och mer av de här slagen nu idag, känner jag. Jag har inte varit med om det tidigare, kan jag säga. Att elever också vågar prata inför en grupp och lyfta upp det. Det är ganska modigt faktiskt, tycker jag. Så det ska man ge tummen upp till eleverna ändå. Men ja, och de här tre tjejerna som lämnade. Jag vet inte vad jag tänkte komma, men jag har varit med om det. Och jag vet inte hur man ska bemöta det. Jag försöker föra en diskussion. Försöka liksom och inte hänga ut eleverna eller sådär. Absolut inte, men försöka så här, få igång den. Varför tänker du så? Sen kanske man inte kommer någonstans, men det är nog intressant. Jag tänker kring det ämnet som ni behandlar, Bertil, finns det ju en del sådana teorier också. Om att förintelsen inte har ägt rum överhuvudtaget, till exempel. Mm. Möter ni mycket sånt? Eller? Alltså det är ju inte riktigt de som kommer till oss. Men vi får ju naturligtvis ibland sådana kommentarer på nätet och så. Men det har, alltså det hände ju någonting där, vet du om Debra Lipschitz, tror hon heter, så skrev en bok om det här. Och också var uppe i en stor rättegång i England där man kunde bevisa att det har skett. Där fick ju faktiskt den här rörelsen, alltså de fick lite punktering när det gäller det här att man... Det är inte riktigt lika starkt som det har varit faktiskt. Tack och lov, ska jag väl säga. Men jag tror alltid det kommer finnas människor som bara vill se en sak. Och det kan jag nog känna nu om vi tittar på konflikten mellan Ryssland och Ukraina. Så tänker jag också att vi pratar så väldigt mycket om propaganda i form av kanske vad Nazityskland gjorde eller Sovjetunionen. Men jag kan känna att det svåra är väl också att vi i västvärlden får en väldigt starkt, på sätt och vis, ensidig rapportering som inte heller... Jag vet inte hur många jag känner som säger att ja, jag tittar hela tiden på utländsk press för att veta vad som händer. Alltså, fast det kanske är ett bra drag att vi är skeptiska och vet att till och med i en demokratiskt västland så kanske det kan bli... Jag vet inte. Nu är jag ute och spånar igen, men... Det gäller att ha ett, vad ska man säga, kritiskt förhållningssätt till all information man får. Absolut. Inte nu. Jag frågade, förlåt, vill du hoppa Nej. In någon? Nej, men kör du. Jag frågade eleverna innan jag hade en visning idag. Dels om de var rädda eller oroliga för krig. Och sen frågade jag om de läser mycket nyheter. Om det här kriget i Ukraina. Och det var en elev och han sa, ja, från TikTok får jag allting. Och då, TikTok? Det, ja, tyckte jag var jättespännande. Så vi pratade lite efteråt också, han och jag. Men det är så här, ja, det var bara en som var så. Jag hoppades att det var fler eller hoppades. Men det är intressant. Det var en som följde med nyhetsrapportering via TikTok helt enkelt. Det känner jag också som pedagog, att jag försöker ju hänga med. Jag använder mig av många kanaler, Telegram, Twitter, Instagram, för att få bilder från båda sidorna. Om jag nu dyker upp någon fråga i en visning så ska jag kunna också svara på det. Så man jobbar lite på kvällarna och nätterna hemma också, kan man säga, med de här grejerna. Adam, du ville säga någonting. Ja, vad var det nu? Jo, men apropå det, alltså det här folk med diametralt motsatta åsikter eller folk som har en åsikt som man antingen tycker är en konspiration eller bara helt felaktig. I den, så som vi jobbar med kultur att i tidsresmetodik, så ingår ju som en del av det ett rollspel. Och det känner säkert igen för många museer där man låtsas att man är i en annan tid. Men vi använder det här för att arbeta med så här svåra frågor där man kan, eller där vi jobbar aktivt för att man ska få pröva en annan åsikt. Skapa en förståelse. För det jag tror är viktigt att förstå är att ser man en konflikt utifrån, vissa av dem är väldigt svartvita, det finns ett tydligt ont och ett gott. Liksom. Men
de som är i konflikten, där är det mycket mer gråskalor. Alltså även om vi ser på en sak som förintelsen, så är det klart att många av de som var delaktiga i förintelsen, de såg inte det på det sättet som vi gör 80 år senare. Och jag menar inte att man ska göra det för att liksom rättfärdiga det de gjorde, men ändå att skapa en förståelse för att det finns många sätt att se på detta. Vi måste förstå hur en människa, hur en grupp kan tycka, tänka, vad som skapar deras beslut. Så jobbar vi med ett rollspel för att man ska få testa en annan åsikt. Inte bara, du nämnde safe space och Bertil, och det jobbar vi också mycket med, men inte det här att man ska skala bort att ingenting får sägas, utan tvärtom ett utrymme där mer än vanligt får sägas under vissa förutsättningar. Så det, och där tror jag vi som kulturarvsinstitutioner kan tillföra mycket också, ge dem perspektiven. Det är så många tankar i mitt huvud, så nu blir jag liksom helt lite stumt här. Men egentligen så tänker jag så här, det här med kan museernas arbete då, det publika arbetet som vi pratar här om på olika sätt, kan det göra, säga lite så dumt, kan det göra skillnad i en sån här tid? Vad säger du, Klara? Ja, men absolut. Alltså vi pratade förut om frågan om kan museerna ge tröst? Jag tänkte lite på det där ordet med tröst. Liksom. Och tröst för mig, då blir det på något vis att man lägger huvudet på sne och säger att ja, nej, men det är nog ingen fara. Och det är kanske inte det vi ska göra eller gör ens en gång. Men däremot så kan vi ju alltid ge kunskap och någon slags grogrund för diskussioner och demokrati i förlängningen. Och det tänker jag, det är väl superviktigt. Så museet som en plats att hämta mer information och kunskap, bakgrund kanske. Och ni har också pratat om museet som en plats där det kan ges rum för samtal, där man kan skapa rum för samtal om svåra saker. Jag tänker också inne på det spåret som du pratade om, Klara, lite, fast man kan också ge verktyg till ungdomarna och besökarna att kanske förbereda sig också. Och det är ju, alltså man pratar om dagsläget och broschyren Om krisen eller kriget kommer som gavs ut 2018, så är det ett ämne som är jätteaktuellt idag. Och vi tar upp det i våra visningar idag. Bara exempel varför vi hade det idag. Så drog upp en vevradio och frågade eleverna i slutet, pratade om prepping. Vilken kanal ska man slå in? Det var en som bara P4. Och så drog jag in P4. Och så var det precis de nyheter om någon poliskravaller. Sådär. Så de bara, vad är det som händer? Och då sa, nej, men ja, det var jättespännande, sådär, effektfullt. Men det kan man ta med och prata om kris, så att man, för om man tänker att man är ändå tänkt ett steg till, så händer det någonting. Det kan vara en eldsvåda hemma, det kan vara det personliga krisen, så har man ändå förberett sig lite. Det är ett sätt, tänker jag, som vi kan ge någonting till dem. Sen så har vi ett samarbete, eller SFOM, Statens försvarshistoriska museer, och MSB och Riksantikvarieämbetet har en utställning som ska öppna i september, som heter Rädd eller beredd, som handlar om just det här. Den kommer turnera runt i hela Sverige till gymnasieskolor på det här temat. Är du förberedd för en kris? Det är också den här gruppen gymnasieelever som har inte, den har inte, inte nått ut till dem. Så att det är väldigt spännande att labba med de här frågorna när man har visningar. Och många är så här, va? Vadå? De har inte koll. Och det är jättespännande att då få dem att så här, åh, shit. Absolut. Ett annat jättespännande ämne, det är ju att prata med högstadieelever eller gymnasieelever om värnplikten. Det tycker jag alltid är kul att höra hur mycket de har tänkt kring det eller förberett sig själva på att de kanske kommer vara, att det kommer påverka deras liv. För någonstans har försvarshistoria kanske inte varit jätteaktuellt under ett antal år, och nu blir det i med den här typen av kris i omvärlden mer aktuellt. Och i och med att värnplikten då har aktiverats från att ha varit viland och så vidare. Och vi är många i typ
min generation som inte haft så mycket med försvaret att göra. Få av mina kompisar har gjort lumpen och så vidare. Så det är aktuella ämnen vi sysslar med. Ja, och det är inte bara det militära, det är den totalförsvarsplikten. Och vi som museum är inte för att liksom rekrytera folk, utan det är bara att upplysa och berätta, för att du kanske inte kan åka till Spanien om du har jobbat med att köra mattransporter till mataffärer. Alltså det är det här liksom, få lite mer hum om vad man faktiskt kan göra och kanske måste göra i en kris eller krig. Precis. Mm. Vilka rättigheter har vi i ett demokratiskt samhälle och vilka skyldigheter har vi? Precis. Kan man lära sig något av historien? Tänk om vi skulle svara nej nu. Ja, så stänger vi av. Nej. Ledande fråga. Bertil, du viftade ändå. Du har ett svar. Nej, men Hegel sa ju att det gör vi inte. Och det är väl en av våra största filosofer. Men jag tror att man ska fråga sig vad vi kan lära oss. Därför att jag tror till exempel att just exempel när det gäller flyktingmottagandet nu, och om man tittar på hur vi betedde oss på slutet av 30-talet och på 40-talet, så kan man se så väldigt mycket paralleller. Och där tänker jag att vi faktiskt till slut kan lära oss någonting, för att det sticker lite i ögonen när man ser att det inte händer någonting. Så jag tror att historien faktiskt kan vara en väldigt bra ingång till att vi inte utvecklas så mycket som vi tror. Och det var någon som skrev, tror jag, om det var i Svenskan, det här att vi har på något sätt trott efter andra världskriget att historien var slut. Nu är det bara framgång och nu är vi bara konstruktiva och tänker på ett bra sätt. Men att nu när den här nya konflikten kommer, så är det ju så att vi är en del av en pågående historia. Där tycker jag att museerna har en jätteviktig del att lyfta upp det här, att vi är en del i en pågående historia. Kommer fluga, ursäkta. Ja. Jag tror att historien är jätteviktig och jag tror att vi lär oss av det, men vi kanske inte lär oss. Jag tror inte att man får inte titta att vi lär oss liksom att vi gör exakt emot, utan att vi lär oss av någonting och så blir det någonting annat. Alltså, det är lite dynamiskt. Inte linjärt kanske. Jag har en fundering på, för det som Klara och Olle säger, alltså ni ligger ju, vad ska vi säga, rätt i tid med er uppdrag om liksom svensk försvarshistoria och beredskap, och sen kommer det ett krig i Europa, där att förbereda museibesökare så att man liksom vet vad som ska hända. Men Forum för levande historia, handlar det mer om att förebygga? Det måste ju någonstans i ett grunduppdrag finnas en grundtank om att det här ska inte ske igen, eller? Ja, men vi har ju också vårt uppdrag att vi ska främja alla människors lika värde. Mm. Så det blir ju ur de här konflikterna. Så att man kan säga att förebygga, ja, det kan man ju säga då. Eller att få... Kan vi som museer förebygga ett krig? Nej. Men man kan ju... Jag tror att man ändå... Eller jag säger så här, man säger så här, hur äter jag upp en elefant bit för bit? Jag tror att som Klara sa, att vi har alla en liten del i en större bild. Och där kan vi ta vårt ansvar och försöka göra så gott vi kan. Jag håller absolut med, för jag tror inte det finns någon enskild organisation som kan förebygga ett krig, om vi ska dra det till sin slutspets. Men alla kan göra någon liten del. Alltså det är ju... Mm. Och tror vi inte på den här enskilda personen, kan vi ju nästan inte tro på demokrati. Alltså, vi måste ju tro att varje person är viktig. Nu låter jag väldigt messiansk. Men för det finns ju en spännande sak också. Kan man lära av historien? Absolut, säger vi. Men det behöver inte alltid betyda att det är... Alltså vi tänker allt, då kanske vi tänker att man inte gör samma misstag igen. Men man skulle också kunna säga att vi lär historien för att göra samma hemskheter igen. Alltså det beror ju helt på samhällsinriktningen. Historien, att lära av historien är inte per definition att lära sig hur vi skapar en bättre värld. Nej, vi kan i våra. Vi blir inspirerade. Ja, eller vi... Ja, men absolut.
kulturarv används ju även för att motivera det som vi ser som hemskheter. Mm. Det är ju bara att lyssna på Putins inledande tal inför invasionen här. Det var ju väldigt kulturarvstungt. Sen är ju inte det, motiv och motivation är inte alltid samma sak. Men det finns ju ändå där, kulturarvsaspekt. Tänkte säga någonting där, Klara? Nej, jag tänkte säga bara någonting om att det handlar om vad vi gör med historien. Vi kan ju lära av historien och med hjälp av historien tillverka nya och farligare vapen till exempel. Det gäller ju att göra rätt saker med våra kunskaper. Vi som mänsklighet då, jag menar, generellt. Men jag då som har jobbat mycket med 30-talet då kan man säga det är ju klart att vi ser på museer som någonting gott som ska verka för det goda, det har man kanske alltid gjort, men de tyska museerna, österrikiska museerna kan ju vi slå fast inte alltid handlade på ett sätt som vi tycker är okej idag, när man rensade ur viss konst eller inte plockade in vissa konstnärer eller vissa författare. Och det där tror jag att vi kan lära oss väldigt mycket, att vi ska vara lyhörda för när vi vill gott. För det är väl den goda viljan kan ibland vara väldigt förrädisk. När vi ska likrikta saker. Och nu stoppar vi rysk kultur. Ja. Ryska konstnärer, eller? Ja. Kanske. Ja, är det bra? Alltså, ska vi inte lyssna på Tchaikovsky? Alltså, det är såna här ganska stora frågor. Vad säger Maria på museernas? Men jag sitter och tänker på det här med det som kommer nu väldigt tydligare. Det här kriget blir bara hemskare och hemskare för varje dag och ligger ju närmare och närmare förintelsen. Men jag tänker att senaste nyheterna är ju också det här väldigt systematiska, att man går på kulturarv. Alltså att man, det är inte bara skolor och sjukhus, utan det är faktiskt, kulturarv är mål för den här liksom, planen man har uppenbarligen. Om man nu ska lita på media, men det verkar verkligen så. Vi får ju sådana rapporter också från museimänniskor i Ukraina. Och det finns ju en anledning till det, att man riktar sig på det och vill bekräfta sin egen historia. Jag bara satt och tänkte på det när vi pratade om det här. Och det säger ju en hel del om vilken roll potential museer ändå har. Att vi har en roll i Sverige att spela gentemot det där som pågår där nu ändå. Det är väldigt viktigt. Och det tänker jag, om man nu ska bli lite mer så där, tänka på museer och museers samlingar och så har vi ju en hel del samlingar, krigsbyten och sånt som kan berätta om den typen av hur man har liksom tagit någon annans symboliska kulturarv och hemfört det till sig själv och skapat, låtit det vara grunden i eller delen av en samling. Så där finns det ju också kopplingar, förstås. Om man nu jobbar på en, kanske inte på ett museum som handlar om krig, men det kan finnas ganska tydliga kopplingar ändå. Blickar in där när du väl nämnde det. Vi har ju väldigt många troféer i vår samling här. Och fanor och krigsbyten. Och en av dem som ligger i lite sådär, det är en stor monter i museet. Det är en ryttarfana som tillhörde Bogdan Chmelnytskyj, som var en ukrainsk kosackledare. Alltså det är inte den vackraste, den är lite så där, ganska spartansom. Men den lånades ut 5 gånger till Ukraina under 2000-talet. I olika högtidliga, liksom, inauguration of president 2005 tror jag det var. Så det är en extremt laddad ryttarfana som ligger här i museet hos oss. Och den tog ju svenska stormakten tog den i krigsbyte från Polen, Litauen, som i sin tur tagit den från kosackerna. Så det är sån här en fana, vilken stark, och det är många, jag får höra från personalen i receptionen, att det är många ukrainare som kommer hit och vill se just den fanan.
De går dit och vill se just den fanan. Och sen så kanske de lämnar museet eller inte. Men det är jätteviktigt. Apropå vårt arv. Och då är det ju ett intressant om den inte skulle vara utställd till exempel. Mm. Så det blir ju också spännande hur man, ja, kan man ta bort den då? Kanske inte just nu. Nej, ska man göra någon specialutställning med just det här temat just nu kanske och prata om det och krigsbyten och troféer och dess liksom symbolik hos vissa nationer. Kanske man ska göra. Stort tack till er som har medverkat i själva samtalet från början till slut. Tack så hemskt mycket till dig Klara, till dig Olle, Adam, Bertil. Tack så jättemycket. Tack till dig Maria som kom hit. Tack själv. Satt här i studion med mig. Och till er som har lyssnat och bidragit och deltagit. Jätteroligt att ni vill vara med.